Förhör med tilltalade Jaheim Burke rörande block 2 och åtalspunkten 21 i stämningsansökan A. Åklagaren för ordet. Mm. Vill du först berätta något om dina personliga förhållanden vid den här tiden, våren 2020? Ja, vad heter det? Bodema. Ja, jag bodde hemma. Mm. Spelade fotboll. Mm. Vilket lag spelade du? Då jag var utlånad till Rågsved IF. Men, nu hörde jag inte jag. Då jag var utlånad till Rågsved IF. Utlånad. Ja, är det en svensk klubb eller? Ja. Aha, jag hade precis kommit hem från Spanien. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Så blev jag utlånad. Okej. Okay. Mm. Mm. Det var fotboll du höll på med. Mm. Mm, okay. Och hemma, vilken adress är det? Lerbäcksgränd 6. Nu hörde inte jag. Lerbäcksgränd 6. Lerbäcksgränd 6, ja. Och var är det någonstans? Bandhagen. Bandhagen. Bandhagen? Ja. Mm. Ja, jag hör inte riktigt. Det är lite dålig akustik här inne. Prata så högt du kan. Ja. Ja, Bandhagen. Men du bor du fortfarande hos dina föräldrar? Ja. Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Och fotbollen då? Hade du några inkomster från fotbollen eller? Det var alltså... Ja, det var inte sådär på en... Alltså det var typ sådär 2000 eller något sånt om jag minns rätt. 2000 kronor per månad? Ja. Precis. Mm. Hade du några andra inkomster? Nej. Nej. Du pluggade inte, du studerar inte eller något? Nej, jag tror jag hade hoppat av skolan då. Hoppat av skolan? På grund av att jag hade flyttat till Spanien. Mm. Och har du kommit i kontakt med narkotika? Nej. Du har aldrig sålt narkotika? Nej. Mm. Och Jonathan Fägerblad, känner du honom? Ja. Ja, och hur länge har ni känt varandra? Vi gick grundskola tillsammans, spelat samma fotbollslag. Ja. Och är jättenära vänner. Ja. Och hur många år är det då? Ja, jag vet inte, kanske 8 år, jag vet inte. 8 år, okej. Okay. Så ni är bra kompisar? Ja. Mm. Hur mycket umgås ni? Dag in dag ut typ, jag vet inte. Något. Ja, varje alltså, dag nästan mycket. Typ. Ja. Ja. Och även vid den här tiden, våren 2020? Ja. Okej. Okay. Mm. Har du varit på det här växlingskontoret, World Exchange, på Sankt Paulsgatan på Söder? Yes. Du har varit där? Ja. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Och hur många gånger? Jag har ingen aning faktiskt. Nej. Om du säger mellan 1 och 10 då, var någonstans där? Alltså inte många gånger alls. Nej. 5 gånger? Men, alltså, jag vet inte. Mindre än 5 gånger? Han vet ju inte, säger han. Nej. Och anledningen till att du inte vet är att du inte kommer ihåg, eller? Alltså, nej, jag minns ju inte, eller jag vet inte. Du är ganska ung. Ja. Men du kommer ihåg att du har varit där i alla fall? Ja. Och hur kom du dit då? Var det med bil? Ja, förmodligen. Och var det tillsammans med din kamrat, Jonathan Fägerblad? Där minns det faktiskt. Okay. Ja, den här, har du åkt med i en röd golf, Volkswagen Golf, till World Exchange? Men säkert. Men... Säkert? Ja. Ja, okej. Okay.
Okej, okay. Och när du då har varit på World Exchange och du vet inte hur många gånger, kan du berätta om det då? Så vad menar du? Ja, vad gjorde du där? Alltså när jag har varit på World Exchange så har jag bara suttit och väntat på en stol. Så inget mer än så. Ja, nu hör inte jag igen. Så när jag har varit på World Exchange så har jag bara suttit och väntat på en stol, inget mer än så. Väntat? Mm. Ja, okej. Okay. Och vad har du väntat på? Så jag brukar ju, alltså jag lämnar det typ en påse, sen så får jag tillbaka. Typ. Lämnar den påse? Ja. Okej. Okay. Och då är det på kontor, växlingskontoret så är det ju, man kommer ju in där. Mm. Och så finns det en kassa. En kassadisk. Och var har du suttit och väntat? Jag minns det alltså. Nej. Jag vet, jag brukar i alla fall stå och vänta. Ja, okej. Okay. För sen är det ju, kan man ju också, det finns ju en dörr där man kan gå in bakom. Som ett bakre ett utrymme med rum. Mm. Ja, en kontorsdel eller vad man ska kalla det. Har du gått in där, i det utrymmet, blivit insläppt där? Ja, det tror jag, men minst alltså. Ja, du sa ja först. Jag tror säger... det, men minns inte. Du tror det, ja. Ja, det, och det är jätteviktigt, om du dels pratar högt och försöker prata så tydligt du kan så att jag kan höra svaren. Mm. Okej. Okay. Du tror det då? Okej. Okay. Och om det var på det sättet, vad gjorde du då i det utrymmet bakom i kontorsdelen? Alltså där, alltså om jag var där då jag satt ju bara där och väntade. Mm. Så inget mer än så. Okej. Okay. Hade du påsen med dig då? Ja. Ja. Vad var det för påse du hade med dig? Jag vet inte vad som fanns där i. Nej, men vad var det för påse? Alltså ryggsäck, påse, skitsamma, alltså samma sak. Ryggsäck eller påse? Ja. Okej. Okej. Och påsen då, var kom den ifrån? Så jag blev vad ska man säga, bombad av en person. Alltså, sen tänkte jag att det är inget farligt, alltså det är inget olagligt jag håller på med. Ja, och du säger att du fick påsen av en person. Mm. En person. Okej. Okay. Och vad heter den personen? Det vill jag inte gå in på. Varför inte? För jag inte vill. Jag inte vill. Ja, du sa precis att du trodde inte att det var något olagligt. Mm. Så varför kan du inte säga vem den här personen är? Förmodligen så är det något olagligt eftersom vi sitter ju här. Förmodligen är det något olagligt. Ja. Och då är det viktigt att veta vad du tänkte då, vid den här tiden. Jag tänkte då att jag är en människa, en tjänst. Den här personen? Ja. Okej, kan du säga någonting om den personen? Nej. Nej. Och var du när du fick påsen? Minst. Nu hörde inte jag. Inte. Du minns inte. Minns inte. Nej, okej. Okay. Var det i Stockholm? Ja, förmodligen. Mm. Okej, okay, men då förstår jag. Du är på det här växlingskontoret. World Exchange. Och växlingskontor, du vet att de hanterar pengar. Det känner du till? Ja. Vad trodde du att det var i påsen då? Jag vet inte eftersom jag inte har kollat. Nej, men vad trodde du att det var i påsen? Jag hade ingen aning. Ingen aning? Nej. Nej. Och det är helt sant att du... Nej. Nej. Nej, okej. Sen nämnde du en ryggsäck också. Ja. Och var det din ryggsäck eller någon annans ryggsäck? Ryggsäcken?
Ja, du sa att det kunde ha varit en påse eller en ryggsäck. Ja, någon annans. Det var en annans ryggsäck? Mm-hmm, okej. Okay. Och vems ryggsäck var det då? Jag vet inte. Du vet inte vems det var? Nej. Vill inte säga så. Ja, du vill inte säga? Ja. Aha, okej. Okay. Ja. Vill inte säga. Var det samma person som du hade fått påsen av eller var det en annan person? Samma person som jag fått ryggsäcken av. Det är samma person, ja. Mm. Okay. Mm. Se. Och det här gäller de fyra tillfällen som det handlar om då. Och du har redan berättat att du bor på Lerbäcksgränd 6 där, mm, hos dina föräldrar. Och du har ju ingen taxerad inkomst. Det har du redan bekräftat då. Det togs ett beslag då från dig. BG 130 843.1, en mobiltelefon iPhone XS. Mm. Och där fanns vicker på den. Och varför fanns den på din telefon? Det vet jag inte. Jaha, men har du någon förklaring till varför den fanns? Alltså, jag brukar ju låna ut min mobil ganska ofta. Vad sa du? Jag brukar låna ut min mobil ganska ofta, så det kan ju vara att det är någon vän som har laddat ner den på min mobil. Jaha. Och till vem eller vilka lånar du ut din mobil? Till väldigt många. Väldigt många? Ja. Men är det dina vänner eller är det andra personer? Alltså, det är inte som att någon kommer ta min mobil om jag lånar ut den. Så jag tänker det är väl okej att låna ut sin mobil. Jo, men är det dina vänner eller är det andra personer? Ja, det är mina vänner. Det är dina vänner. Okay. Har inte de egna mobiler? Ja, men jag vet inte varför de ville just låna min. Men det spelar ingen roll, för det är ju folk jag litar på, så vad spelar det för? Okej. Okay. Ja, för nu för tiden har väl alla mobiltelefon? Dina vänner också? Ja, jag vet inte. Kan du nämna någon av de vännerna som du har lånat ut din telefon till? Ja, det är många jag har lånat ut. Ja, men nämn någon. Nej, det vill jag inte. Varför inte? För jag vill inte göra det. Nej, okej. Okay. Är det någon av dina vänner som håller på med en olaglig verksamhet? Det vet jag inte. Då på vicker här så står det då, vad tror du, 17? Vid den här tiden, hur gammal var du? Jag vet. Våren 2020. Vad är jag? 18, tror jag. Eller? Hade du fyllt 18 eller? Ja, jag hade fyllt 18. Jo. Jag hade fyllt 18. Ja, okay. Mm. Vi påstår ju att, vad tror du, 17, att det är du. Det är ditt användarnamn. Mm. Har du någon kommentar till det? Mm, nej, det är inte. Alltså, jag har aldrig haft en konto på Vickare eller tänkt på att jag ens haft det. Nej. Det är ju viss kommunikation där också på den här vicken. 22 oktober 2020 så är det Greta Thunberg och, vad tror du, 17, rent eller bankad. Och sen så är det ett svar där också, vad tror du, till Greta Thunberg, 10% bankad. Mm. Vet du vad det handlar om? Nej. Och sen finns det med där, 17 oktober så är flera meddelanden. Vad tror du, 17, till din vän 100. Och där står, säg till folk jag är full på onsdag. Vet du vad som menas med det? Nej. Det är jag som har skrivit det, så hur ska jag... Nej, just det, för det var därför jag frågade dig om din vän eller dina vänner. Nej. Och då är 17 oktober 1859 att jag har på onsdag. Är det att du ska ha narkotika där 17 oktober? Det vet jag inte, eftersom det inte är jag som har skrivit. Nej.
Men var det några, av dina vänner som höll på med narkotika? Det vet jag inte. Nej, okej. Och sen då 17 oktober 1903. Sen säg till dem det är topp. Handlar det om att det är bra, att det är bra narkotika? Det vet jag inte. Nej. Okej, det här är ju den svarat på. Du är kompis med Fägerblad där. Det är en bild från din telefon där. Och sen är det då den här bilen. En röd Golf, NGY 503. Har du åkt med den bilen tillsammans med Fägerblad? Ja. Är det Fägerblad som har kört? Ja. Du, och du har varit passagerare då? Ja. Mm. Och då är den 30 mars 2020 runda 1 som jag kallar det för då. Då är det enkrochatt här mellan Cocaine Boss och Queenstyle. Och vid den här tiden här, hade du hört talas om enkrotelefoner i mars 2020? Nej. Cocaine Boss till Queenstyle, då står två runder här 12:47. Och vid den här tiden, var du på, hade du, eller skulle du komma till World Exchange här den 30 mars? Det vet jag inte. Alltså, det vet jag inte. Nej, okej. Det står här också längre ner då. Queenstyle till Kokainbas 30 mars 14:33. Här nu, alltså 14:33. Och så finns det bilder här. Det är protokollgångar sidan 193. Den här bilden här, är det du på bilden? Ja. Det är du? Ja, okej. Okay. Och det här är ju då 14:38 går in på World Exchange. Och 14:56 så lämnar du World Exchange. Och då är det ju här Queenstyle skriver 14:33 här nu. Och sen 14:38. Så går du in. Har du någon förklaring till det? Att Queenstyle skriver så? Jag vet. Det är ju ungefär då du är på World Exchange. Jag vet ju inte vem Queenstyle är. Så det är svårt att svara på. Men har det något samband med att du besöker World Exchange? Den här kommunikationen? Det har ju inget med mig att göra där. Har det inget med kommunikationen, chatten där att göra? Det har ju inte med mig att göra, alltså chatten. Nej. Men det är ju uppenbarligen så är du ju där. Ja, jag är ju där. Och ja. Så. Men, okej. Okay. Mm. Och vid det här tillfället då, 30 mars, vad gjorde du där då? Lämna väskan, sen satt där och vänta, ingen mer än så. Där har det är lite högre bara så att du hör. Jag sa jag lämnade väskan, sen satt där och vänta, inget mer än så. Mm. Just det, för här, det är en ryggsäck och det ser ut som en Nike-logga där. Och sen när du går ut där så ser det ut som du har samma ryggsäck i handen. Mm. Stämmer det? Ja. Ja, okej. Okay. Och vad var det i ryggsäcken då när du gick in? Jag vet inte. Nej. Och här vet du, det är den 30 mars och du har sett tiderna också. Så om du kan berätta så fritt du kan om vad som händer inne på kontoret här. Minst det. Alltså det enda jag vet är att om jag går in i kontoret så sitter jag bara där, lämnar väskan, sitter på en stol och väntar. Inget mer. Mm. Tills jag får tillbaka den, sen går jag. Ja. Men, och här ser du, det är ju en dörr och sen är det ett utrymme och kassorna. Och sen, vid det här tillfället blev du insläppt bakom disk, inte kontorsdelen. Det vet jag inte. Och väskan då, då förstår jag att du har överlämnat den till en person. Mm. Ja. Och vem lämnade du över väskan till? Jag vet inte vem det är. Var det en man eller kvinna? Jag minns det faktiskt. Du minns inte om det var en man eller kvinna? Ja. Okay. Och när du lämnar över väskan, vad sa du då?
Jag lämnade bara väskan. Sen inget mer än så. Sen väntade tills jag skulle få tillbaka väskan. Och de som jobbade på kontoret, hur visste de vem du var? Jag vet inte. Förmodligen så har de haft kontakt med personen som bad mig att lämna väskan. Jag hör tyvärr inte. Jag pratar lite högre. Jag sa förmodligen så har de haft kontakt med personen som bad mig att lämna väskan. Jaha, den här personen som du nämnde tidigare, som du inte vill namnge. Ja. Ja, att det varit en kontakt innan. Okej. Så du har inte sagt någonting när du varit där inne? Nej. Okay. Och den som tar emot väskan, har den personen sagt någonting? Nej. Tänker du själv någonting kring det här? Du är på ett växlingskontor, lämnar en väska, säger ingenting. Du tycker inte det är konstigt? Nej, alltså jag hade inte tänkt så här långt, för jag tror ju aldrig att det skulle vara något olagligt jag höll på med. Men för dig, det här är väl inte en helt normal situation för dig? Jo, där och då. Där och då. Ja. Har du varit på andra växlingskontor i Stockholm och med väskor och påsar? Nej. Okej. Okej, och sen är det då en kommunikation mellan Kokainboss och Queenstyle. Här det nämns, 900 000. Och sen också 1452 Queenstyle till Kokainboss, 845 500. Vet du vad det där är för belopp? Nej. Det kan inte varit det, de pengarna som fanns i ryggsäcken. Jag har aldrig sett några pengar, så jag vet inte vad det är jag har lämnat, om jag ska vara helt ärlig mot dig. Men då kan det kan ha varit de pengarna. Jag vet inte vad det är jag har lämnat, så svårt att svara på det. Nej. Och sen är Queenstyle till Kokainboss, då är det en miniräknare och det här beloppet 845 500. Men det har ingen kommentar till. Va? Det här beloppet här på miniräknaren, 845 500. Har du sett någon miniräknare när du varit på kontoret? Nej. Och då finns det utifrån kassaböckerna av Turco, så är det en insättning då här den 30 mars. På 847 500. Och sen finns det spaning då. 30 mars 1458. Då står Jaheim Burke. Kommer ut från World Exchange. Och på ryggen har en svart ryggsäck. Med vit Nike-logga. Och sätter sig på passagerplats. I NGY 503. Det är den här röda golfen. Var det på det sättet att ni. Att du och Fögblad kom tillsammans. Till World Exchange. Ja, förmodligen. I den röda golfen. Och att ni åkte därifrån tillsammans. Efter ditt besök. Ja. Stämmer det? Ja. Ja, okej. Sen är det samma dag. Det kanske är lite ovanligt, som kanske gör att du kommer ihåg att för det visar sig att du är ju sen på World Exchange igen samma dag. Kommer du ihåg det? Jag minns det faktiskt. Nej, jag minns det. Nej, okej. Okay. För då jag hörde tyvärr inte vad du svarade där. Vad sa du? Minns inte. Nej, och då är det är Kokainboss, Queenstyle och man pratar om, som jag tolkar det, Queenstyle ska jag lämna de andra, som jag tolkar pengar då, till Kokainboss. Och Kokainboss ska ringa och kolla här. Vet du vad det här handlar om? Nej. Nej. Och Kokainboss skriver till Queenstyle 30 mars 15-19. Säger de ska till Toms i Vårby. Är det något du hör? Toms i Vårby? Nej. Kokainboss till Queenstyle. Bror, räkna dem. 1,9. Känner du igen det beloppet, 1,9? Nej. 11 300 euro? Nej. Känner du igen det? Sen är det noteringar här.
30 mars 1638 Queenstyle till Coquimbos 500 kronor saknas för svenska pengar. Är det något du känner att det skulle ha saknats pengar? Nej. Just det. Och vid den här tiden då, det är fortsatt kommunikation mellan Queenstyle och Coquimbos 1639 när man pratar om pengarna. Och då är det bild från kamerabevakningen, det är protokollgångar sidan 196. Är det du på de här bilderna? Ja. Ja. Mm. Och då är det, finns det då 16.13 att du går in. Stämmer det att du gick in då? Om det står det så här. Ja. Och att du gick ut 16.40. Och vid det här tillfället då, vid den här tiden, vid fyra tiden då på eftermiddagen 30 mars. Och då ska vi se var, för då är det ju bilder här på den här ryggsäcken. Och hur var det med den? Det hade du förklarat. Var det så att du hade fått den ryggsäcken av en annan person? Ja. Mm, okej. Och minns du vad du gjorde den här gången då? Samma sak. Om du berättar. Samma sak så att vi förstår. Jag lämnade väskan, satte mig på stolen och väntade tills jag får tillbaka väskan, så går jag ut. Ja, okej. Okay. Och minns du vem du träffade? Nej. Nej. Du vet inte om det var en man eller en kvinna? Minns inte. Var det, pratade någonting, hälsade ni på varandra eller nej. Var det bara helt ordlöst? Nej, lämnade bara väskan. Sen satte jag mig och väntade. Ja. Och då på något sätt så menar du att det här måste föregås av någon form av kommunikation? Ja, förmodligen, eftersom jag inte behövde säga så mycket. Så det var mer en tolkning som du gjorde? Eller gör nu då? Eller finns det något, baserar du på något annat? Alltså jag vet ju inte, det måste ju varit så eftersom jag lämnar bara en väska och sen jag väntar på det och sen går jag. Mm. Så. När du får liksom påse eller väska från den här personen då, det är samma person som du pratar om. Mm. Kan du säga, har du varit utomhus eller inomhus eller? Jag minns det faktiskt. Nej, okej. Okay. Men då, säg, när du får påsen eller väskan, är det någon pratas det någonting då från den här personen? Ja, för alltså att jag ska lämna den där. Ja. Okej, om du berättar vad du får för instruktioner av den här personen då? Jag ska gå in, jag går dit och sen säger jag ska lämna den här och sen jag lämnar den bara. Så är det inget mer så. Och det är väl en hand här, antar jag? Eller är det en kvinna? Vem? Den här personen som du får ryggsäcken av. Det vill jag inte gå in på. Nej. Och då får jag antar att första gången du får på World Exchange så får du väl en, du behöver väl veta vart du ska åka eller vart du ska. Ja. Så att utgår jag ifrån. Mm. Så den här personen beskriver vart du ska. Ja. Ja, okej. Okay. Och tänker du någonting i samband med det då? Att du får information, du ska med den här ryggsäcken och du ska till en plats, till det här växlingskontoret. Har du några tankar då om det var, vad du ska göra där på växlingskontoret? Nej, alltså jag skulle bara lämna väskan och sen få tillbaka den, sen så går jag. Men det var väl någonting i väskan, den var väl inte tom? Det vet jag inte eftersom jag aldrig kollat in i väskan. Nej, men du känner ju om det var en tyngd i väskan i alla fall. Jag tänkte inte på det. Jo, men du känner ju om väskan är tom eller om den innehåller någonting. Det känner du ju. Han svarar ju att han inte vet i och för sig. Så att det är ju hans svar på frågan. Okej. Okay. Ja, då finns det insättningar då på Tunns i Vårby gård. Och det är 30 mars. En insättning på 1.899.500 och 11.300 euro. Och du hade ingen kommentar till de beloppen vad jag förstår. De insättningarna som sker på Tunsi. Nej.
16 april då. Där finns det anteckningar på sidan 31 i protokollgångare kring det. Och då är det först här från Queenstyle till Kokainboss 15 april 15.31 om 2. Och vet du vad som hände den 15 april här vid 15.31 eller efter det? Nej. Vad gjorde du den dagen? Jag minns det. Kan du ha varit på World Exchange den dagen? Jag vet inte om det finns bilder och så på det. Då har jag säkert varit det. Och sen Queenstyle då 15 april 15.31 42 skickar till Kokainboss en bild på en person. Är det du på bilden? Ja. Kan du förklara det då? Jag har ingen förklaring till det. Vad sa du? Jag har ingen förklaring till det. Du har ingen förklaring till det? Nej. Okej. Okay. Det ser ut som att du sitter i en bil i alla fall. Ja. Kan det stämma? Ja. Och är det i den här röda golfen du sitter? Det vet jag inte. Nej. Du känner inte igen. Det ser ut som taket här då, inifrån. Du känner inte igen det? Alltså, det vet jag inte. Jag har styr flera bilar. Så jag vet inte. Jag ställer en rak fråga då. Är det Jonathan Fägerblad som har tagit den här bilden på dig? Alltså, nej, jag vet inte. April 15.32, Papito Turco till Språkisbarn. Min kille hämtar dem nu. Vet du vad det syftar på? Får jag bara ställa en kort fråga till åklagaren där. Jag minns inte om du har redogjort för de här tidpunkterna. Det sägs ju nu, vi pratar nu om 16 april. I de här meddelandena så är det då till en början då daterat den 15 april. Görs det gällande att de här meddelandena är från den 16 april eller är det att det är från den 15 och sen också den 16? Tiderna i chattarna är ju riktiga. Så att de här meddelandena som vi nyss gick igenom, det är dagen före den aktuella händelsen? Ja, precis. Just det. Papito Turco till Språkesbom, 15 april 15.32. Min kille hämtar dem nu. Och vet du vad det syftar på? Nej. Och sen skriver Newt hörde till Papito Turco 16 april 2006. Ja bror, de kan lämna tillbaka. Vet du vad som menas med det? Nej. Nej. Och sen då 16 april 14.16 Queenstyle till Papito Turco framme. Och sen lite senare 14.24 klart. Vet du vad det syftar på? Nej. Den 8 maj där finns det anteckningar sidan 32 protokollgångare. Där det också chattar då. Och kan du säga någonting själv först 8 maj 2020 om det tillfället? Har du varit på World Exchange då? Jag vet inte. Då är det lite kommunikation där Kokainboss 8 maj 13.03 till Queenstyle Adel. Och Adel, visste du då vem det var? Nej. Och sen talas det om 13.03, hämta 500 lax, Kokainboss till Queenstyle. Vet du vad det kan syfta på, 500 lax? Nej. Kokainboss till Queenstyle 13.03 från kontoret. Vet du vad det menas med det? Den här chatten angår inte mig alls. Och sen då Kokainboss till Queenstyle 8 maj 13.1. När är du där tror jag att det ska stå. Och sen fortsätter det då. Kokainboss 14.01 till Papito 7 minuter, blomman är där.
Och så nämns det ett belopp. 469 000. Vet du vad det menas med det? Nej. Och sen 1419 Papito Turka till Mjuthörder. Okej, bror. Sen skriver Mjuthörder då 1422 till Papito Turka. Bror, vill du ha bilder av han? Vet du vad menas med det? Nej. Och sen då 1422-34 skickar Mjuthörder till Papito Turka en bild. Är det du på bilden? Ja. Ja. Mm. Och var sitter du här då? Jag vet inte. Är det på World Exchange? Det vet jag inte. Okej. Okay. Mjuthörder till Papito Turka då 1424. Hallå bror. Om Mjuthörder 1424. Stämmer bror, den kille ska jag lämna till Papito Turka. Och sen skriver Queenstyle 1425. Det är min grabb som är inne och hämtar cashen. Vet du vad som menas med det? Nej. Har du varit och hämtat cash vid det här tillfället? På World Exchange? Nej. Ja, men då tror jag var klar där. Visade du bilder på 16 april? Visade du foton på när man var utanför World Exchange 16 april? Ja, jag har ju gått igenom alla tillfällen. 16 april. Jag blev lite osäker på det. Ja, jag tror jag har gått igenom allt. Ja, okej. Okay. För då har jag bara en fråga i så fall. Och det gäller återigen det där med Wicker. Vet du vad Wicker är för någonting? Vad är det för en applikation? Ja, nu när du... Alltså, nu vet du det. Ja. Men du visste inte vid den här tidpunkten. Nej. Du, jag tänkte på det... Om jag får din den här... Det ställdes ju några frågor av min kollega beträffande innehållet i den telefonen man tog i beslag från dig i samband med gripandet. Kommer du ihåg när du greps? Nej, jag minns inte faktiskt. Nej. Du greps nämligen... ska vi se. Jag la in det här i presentationen faktiskt. Du greps den 22 oktober 1441. Mm. Och den här konversationen som man återfann, den var från den 22 oktober. Mellan 12.27 och 12.28. Ja. Så det är bara någon timme innan du grips. Ja. Har du någon förklaring till det? Alltså om jag minns i alla fall att när jag greps så tog de mig direkt när jag klev ur en taxi. Så jag var inte hemma, jag var hos en vän. Så okay. Jag vet inte, det kan ha varit min vän som har skrivit eller något sånt. Så det är din vän som lånade den här mobilen då i anslutning, ja, några timmar innan det greps? Förmodligen, för det är inte jag som har använt, alltså vilken, jag har aldrig använt vilken någon gång. Okej, okay, för det är ju ändå man ser ju ändå att det är från den 20 oktober. Mm. Då är det också den här Greta Thunberg som du pratas med. Och sen så kan man då se att det är den 22. Och sen är det ytterligare ett konto, din vän 100. Men den ligger några dagar innan. Men du menar att det är en och samma kompis som använt den? Eller är det olika kamrater? Jag vet inte. Eftersom jag använder ju inte... Alltså jag använder inte appen, så jag vet ju inte. Okay. Då har jag inga fler frågor, ordförande. Mm, tack. Godkommen för svaret. Ja, bara på det här temat då som åklagaren precis ställer frågor om. Har du blivit delgiven misstanke för det som vi läste här på Wicker? Nej. Nej, så det är ingen som har påstått att du har begått någon narkotikabrott? Nej. Mot bakgrund av den här konversationen, eller hur? Ja. Nej. Och jag har några frågor, inte jättemånga, men några stycken. Du sa ju att du hade varit i Spanien kort inpå då, att du började spela för Rågsved och sen blev utlånad helt enkelt. Vad hade du gjort i Spanien? Spela fotboll. Och jag var ju inne på det i sak, och du har ju inte hört som din, så att säga, dina personliga förhållanden som de andra gjordes, men... Det jag sa i början av den här rättegången som kallas sakframställan, är det riktiga uppgifter enligt dig? Det som jag beskrev om din bakgrund och så vidare. Ja. Ja, det stämmer. Det är inget som jag har missuppfattat eller så.
Och då vet vi att du känner Jonathan sen förut. Hur är det med de andra i det här målet? Är det någon du känner till sen tidigare? Nej, jag känner ingen annan än Jonathan. Nej, det är den enda personen du är kopplad till. Och när det gäller Enkralia så är det ingen som påstår att du har haft något sånt. Men då för tydlighets skull, har du någon överhuvudtaget insyn i de här enkrochattarna som åklagaren har konfronterat dig med här nu idag? Nej. Har du överhuvudtaget någonsin hållit din enkrotelefon? Nej. Nej. Vet du vem Kokainboss och Queenstyle är till exempel? Nej. Nej. Muteder, Sprockbomb, vilka är det? Jag vet inte heller. Du har ingen aning? Nej. Nej. Och hur gammal är du när du gör de här besöken på växlingskontoret? 18. 18 år. Mm. Och du sa ju här på Arne Fors frågor initialt att du gjorde det här och du tänkte inte att det var något olagligt. Mm. Och då fattar jag rätt att när du väl går in på det här kontoret så tycker du att det här är normalt och inget olagligt. Yeah. När är det går upp för dig då att polis och åklagare tror att du har gjort något olagligt när du har varit här? När jag har varit inne i växlingskontoret. Och tydligen så, jag vet inte. Ja men precis, ja, exakt. Det är det de säger är olagligt nu. Men när får du klart för dig att de påstår att du har gjort något olagligt? Alltså nu när jag sitter här. Nu när du sitter där? Ja, för precis som åklagaren sa så är det otroligt viktigt att veta hur du tänkte när du trampar in där på Sankt Paulsgatan. Mm. Men vad såg det ut att vara för ställe för dig? Ett vanligt växlingskontor. Vanligt växlingskontor, ja. Fanns det någonting mystiskt i omständigheterna där inne eller innan du gick in som du tänkte på och reflekterade kring? Där och då? Nej, jag tänkte inte då. Nej, det var inga konstiga frågor eller någonting sånt där när du kom in eller så? Nej. Nej. Och du beskriver att du vet inte vad som finns i den här ryggsäcken. Och gäller det alla fyra tillfällen att du har inte själv sett innehållet i de här olika påsarna eller ryggsäckarna som du har haft med dig? Nej, jag har aldrig sett vad som finns där. Nej. Mm. Och det är ju svårt för dig att svara på vad som var det. Men om det skulle stämma då, det åklagaren påstår och att det skulle vara olagligt, hur hade du reflekterat då om du blev ombedd att gå in och ut med påsar och ryggsäckar på ett sätt som var olagligt? Skulle inte hända. Det skulle inte hända? Nej. Och det kanske är en dum fråga, men varför inte då? För jag har, alltså, som man märker, jag har ju min fotbollskarriär jag behöver tänka på. Mm. Och vad skulle hända med den då, tänker du? Du skulle runnit ner i sanden. Mm. Mm. Och sen så ska vi bara se ytterligare här om det. Jo, vi har ju sett de här bilderna på dig i enkrochattarna. Och det är ju du som är på bilderna, det säger du. Men vet du på vilket sätt de hamnar i de här enkrochattarna? Nej. Nej. Det... Vet du ens om det är nya eller gamla bilder på dig? Nej, det vet jag inte heller. Nej, har du liksom kunnat datumbestämma dem och säga just det där togs 15 april eller det där är sen förra året? Eller har du överhuvudtaget någon uppfattning om när de är tagna? Nej. Nej. Måste de vara tagna vid de här tillfällena som de skickas? Nej, det tror jag inte. Nej. Men det är i vart fall inte så att du har vetat om att du har bilder av dig själv som skickas emellan olika enkro-alias. Nej, det är inte jag medveten om. Nej. Visste du vad enkro var innan det här målet drog igång? Nej. Nej. Och sen så, du fick ju se den här miniräknaren och det sades i sak tror jag, så jag vill ändå ställa frågan. Man påstod ju som jag förstår att man tror att det är du som har tagit fotografiet på sidan 299 av den här miniräknaren. Är det du som har tagit det? Nej. Nej. Vet du vem som har tagit det? Nej. Nej. Och när det gäller din telefon då, fanns det flera Apple-ID på din telefon? Vet du det? Jag vet inte. Nej, det är ingen kuggfråga. Vi kan komplettera det i sak. Men jag påstår att du gjorde det. Och när det gäller Tunsi Vårby så var det ingen du känner till. Och gäller det också Turko? Nej, jag känner inte till honom. Nej, det är inga personer eller vad det nu påstås vara konton eller så som du har någon relation till. Nej, jag känner inte. Okej. Okay. Utöver då att du försörjde dig genom fotbollen, på vilket annat sätt hade du liksom, fick du mat och husrum? Från morsan. Från morsan. Mm.
Och är det henne du bodde hos då på Lerbäcks gränd? Yes. Mm. Så att hon har också försökt dig under våren 2020? Yes. Mm. Okej. Okay. Då stannar jag där, tack. Mm. Tack. Frågor från någon annan? Då är förhöret avslutat.